Hej på er! Jag ska bara lägga ut lite information här, jag känner att det är viktigt. Jag vill att ni ska veta om det, att jag har fortfarande massa grejer att reda ut, mycket att göra. Och jag skulle gärna arbeta på den här kanalen, men tyvärr så ligger det arbetet väldigt långt ner i min prioritering just nu. Jag har fått in förfrågningar om att ta bort innehåll och jag respekterar det. Jag förstår exakt vart sådana där önskningar kommer ifrån, va? Man vill skydda sina egna grejer, sitt eget arbete och allt det där. Full respekt. Och jag kommer utföra det här typen av arbete också, när jag kan. Jag har fortfarande ingen el, ingen bredband, ingen telefon. Men det börjar gå åt rätt håll nu. Jag har kunnat betala av lite grejer och jag har kunnat kommunicera med bland annat A-kassa då. Men det är mycket kvar att göra. Och ja, ni som har lite koll, ni förstår att jag har gått igenom en del skit den senaste tiden. Och jag behöver också tid att bara liksom bearbeta och smälta saker och ting. Det är inga roliga saker jag blivit utsatt för. Men jag vill inte ha några frågor. Jag vill inte att någon ska hålla på och sätta sig in i det. Det är inte av värde för er. Det här ska stängas och bli ett avslutat kapitel. Så fort som det går bara, va? Och jag ska också säga det. Jag respekterar alla önskemål som kommer in. Men jag vill också be er att tänka efter lite, va? Alltså, jag har lagt ner enormt mycket arbete på att göra alla de här filmerna. Att filma, att dyka upp, att vara med, betala för tävlingar och resor och liknande, va? Och ändå så har jag lagt ner väldigt mycket tid på att bara framställa alla er och ert arbete, det ni gör, i ett fint sätt, va? Så att fler ska kunna dras in och se vad det är för fint arbete som pågår, va? Alltså, om ni kunde förstå hur många som har hittat in till lokalerna eller liksom har sett mig och er på filmerna på YouTube, om ni kunde förstå det, då skulle ni vara lite tacksamma, tror jag. Alltså, folk kommer fram till mig när jag är ute och rör mig liksom. Jag har blivit igenkänd flera gånger. Och de kommer fram och säger att filmerna är bra. Och vill ni bli borttagna? Det är helt okej för mig, va? Ni behöver inte vara med på min kanal. Men jag har tyckt att det har varit väldigt kul att lyfta upp det ni gör på ett fint sätt. Så att sporten, verksamheterna och alla människor inblandade kan växa, va? Det är det som har varit mitt mål. Tror ni något annat så det är fritt fram, va? Men försök inte att pensla upp den bilden på mig eller på det jag gör, va?